Ja, god dag og velkommen i Gundadal til dysten mittlen HP og Viking i F-deltene. Og vi börjar etter å få spelerne av Vøtlen, og når vi börjar så kommer vi nødt til å høre til at nevne hver tar som Atlanta skulle börja hentan dysten, nå hver løte. Og takkar vi tar 11 Tjohape først, så det Teitur Jesson, Daniel Paul Lervik, Jekvan Rowe Davidsen, Sebastian Pinkel, Johan Trost Davidsen, Levi Hansen, Trentor Jensen, Alexander Stankov, Barstal Vartom, Roker Eflutton, Jespersen og Aremor Jonsson. Og Javujinjen, Elias Rasmussen, Hanus Jakobsen, Atle Gregersen, Filip Georgievich, Sølve Vatnamar, Hans Paule Samuelsen, Hans Jørgen Djuros, Soren Angel, Gerst Hansen, Gunnar Vatnamar og Adeshina Laval. Og Johannes Jakobsen, ja, det ser ut som at Bayer Parstar vi tar i støve at til spelare som tar Iva Lestad og Atla Brukt, som ikke toucher. Ja, klart, og ja, det ikke nägra den främmande Tjohape som väck, så vi har inte ett ordentligt, ska man säga, förhåll till där, alltså för att nej, jag har inte sagt som en är Martin Bergwald och en är Daniel Petersen och försen tar det så ja, akkurat, nämligen. Bara skatter har vi skilta land. Ja, och man har inte ordentligt, och när man pratar vi folk och Tjohape-levande så halda det inte ordentligt att det här var slit till, och så det här är ju chapter här till som en styrke om kjøltlia. Det ikke for å gjøre håpen breier som så, men for styrke om lia så det kunne blandas jo i 8 strøy. Det så være sånn EM-mal, men her vi ikke ordentlig ännu hos oss slit til, kan man si. Så, men hiver etter av Vujkalin, så vet vi vel at Froe, som så siste, han ikke videre, og han, som man sier, han var ganska bästa spelare av Vötlen, Odemoder Gosser, och sista distum Virgin spalt mot K och Jan Larsen här, och så Erling Jakobsen blev sjuker i mivärnet tja Virgin. Det är klart att det är Gosser tar profiler av Virgin som vi vet kan det stanna för, ja. Men applåsöjning har det ganska vid till tja Virgin, så det är att Andreas Lav Olsen kommer att tro att han är väldigt utomlands i Arbeidsøren, og han så av bunchen, og kan gjøres den store joggeren 4 tæra. Så at 2 lismer kjert, men framvis vil halta at bankeren så mye fra til banligen at derfor at det blir godt. Og det vel så lest til det at Tjohape helst skal vinne det. Det var ikke gruppen jeg finner begynnelsen på kappingsene. Alltså det var 5 tester där vann tror jag 2 jaunar och en stäp och har jag 15 blåset 5 tester där var vunnit 1 tror jag jaunar och tappat en. Så där en lite center åter ut och imon till Viking och Soringarna till dem så att har inte så väl dra till att tap och hiven jaunlik där först till olja vittla men Viking levde rock nu vi heter ju en truppel ut tester jaunlik för Viking här ute mot Tjohape. Det väl okej, eller något där så. Spännande väder också. Och jag tycker faktiskt att vi kan kanske vara sin varner och kanske do på det ena så ser modal upp när tablestövnar som man annars kalkylerar in utan man kanske spela sin värdjet. Viking är förra mästaren tar resten i 8 li och du säger att här kanske är det nog till en young like idé och tar färra kanske lägga spel i efter till så de spelarna som Tjohape har haft ett tagat till ettertäkter så läs som Tjohape har rönt nu och senast här kan man så säga 2 ting och det är att varje parstren Tjohape teaches att vara och gå vara lag kanske inte stationaver du har inte för näck mål jag någon men hin ända någon så har det lite illa för Tjohape att skjuta mål och det är kanske den stora avgörelsen. Ja, och det ligger väl ut att Tjohape har det vært, og det er ikke ganske nægget noe kom i akkurat i år, men det har ganske vært noen år at her var bolten nægg, men det var øyne nægg på tvers, og atterrettere. Mangler ganske det beinleie spillet, og for at Vujgali så at det kommer her, og der også at det lykkes som ukastøy av sørste tringen, og det verja 4, først og fremst, så at Jøkenbroden ikke kommer, og så stedet kontra. Og hvis det et lite spillemål som spiller
konsekvent på tvårs. Och då hade vi inte hever, ska man säga, äldre dupna så röna spela att de världen och såret. Så är det öjla att det är lättare att fyra halta sig till alla som spelar sålla, så som spelar kanske så mycket så öjla variera så att ja, Atlantas där kan man emot till spel i Atlant så passar ha på spel allra helst väl till varje spelare cha Wojciech, alltså att säga att här får vart väl och kanske att Habern kommer inte få så öliga Malmö och likar. Och så kommer där så som sagt kanske kontra men det så kan öppna det ordentligt att det är så hvis Habern kan få ett mål rymliga tulja och i testen och så kan det bli en öliga goer och underhållande test. Ja, du nevnte bunchen, vi kunne kanskje bara nevna kvarjer side 8-4. Så har Mattias Lamhauke som målmöver, så det Here Moore, Simon Samuelsen, Adrian Justinusen, Aremor Olsen, Paul Dam och Daniel Johansen. Och så Wigenche, Rekvi Rikshammer, Andreas Lava Olsen, Elias Lervik, Fanhard Skoradel, Hans Jakob Lervik och Tony Thomsen. Men vi ser bunchen så när vi tar bunchen av Wigenche först. Så är det faktiskt bara Andreas Lava Olsen som hever, ska man säga, drickvar runt i hövra. Alla hinner här är inte spelare som är om som man ska vi fick att lära. Här är inte vi Neckman runt om 48 Andreas med där och i mån till har på bunchen här är det så är Adrian gott nog ung spelare med spaltrum med något dyster. Armor Olsen spaltrum med något dyster. Paul Thomas Dammer Eisen spalt för kanske sälja kom så tror jag att nu och som samt så vet man fick nämta. Alltså det här var en mer ska man säga röntare bak alltså så vi kom ut här till att en inskifting kan vara månader så och då så att det är efter en joker av Atlas ner bunchen ner så är Andreas Lava Olsen väl att öjla gott på att komma in från bunchen och vara vitla få några vinnor och match. Ja, och Lutakast i Heververi och till att jag vet inte hur valde men Wigingarna börjar av norra halvorna under har vi just någon och spela om man efter och har vi alltså från B36 så in i en här sagt och igen efter. Ja, annars är det så där så nu en börjar håll kontroll ja. Så den går 8 lia till ta mot en så och här är stövan 8-0 till Ronaldsink. Ja. Där var spalten har vant man nu va. Så. Och så det ja, det skulle väl ja. Här för att börja nu och skulle till klockan vid 3. Och ja, vi får så liksom för det ser ut som sån angel för mig varje för Erling Jakobsen. Ja. Till det låg och Hans Jörgensson han var inte vi så han är vi nu ja. Skatter och han kör in där liksom plats här så frågar och Gunnar Wattnamar ligger hemma vid honom lyckas med att det centrala mivötlarna här Frojo och Sorlo sista vikskift så är det Hans Jörgen och Gunnar Wattnamar som täcka tävlosna. Ja, vi då finns ju ett målspark till Wiching. Och det är som sagt Elias Rasmussen så väldigt måligt ja Wiching kunde göra efter att Gesa Tori gavst av toppen i fjör vi mästarheten första mästarheten i Wiching kom. Och ta ser ut lätt. Nej, har Björn få han först men får inte helt bollen någon inne. Och Gerst Hansen tar så inkast. Laval. Så det Barstal Vartum så har som är i myver inne samma vi Johan Trost Davidsen. Och så är det snär Daniel Paul Lervik. Han spelar i lötne vänster backer så har till jag var ju Aremor Jonsson som var vänster backer så har men han var en brukter jag syns det främre ju så inne så det till. Ja, och det är väl färden till honom han är eller shooter men himnatten så ofta att det backar ska komma där från vi vet att Spar Hansen som spalte vi Wojciech i Ronavik nu. Han var en klassisk döme på en fantastisk farlig Alosbacka och det är väl här ett annat ställe man nu ganska attla kort är in. Nu det men nu passar ganska i ordliga vi manning att göra det så vill man ha mera en back här och så hur man flott är ett plats långt fram så att han blir mer kantspelare. Men alltså har Björn spelar väl en 4-4-2 uppställning som i lötne. Sölve Vattnamar räcker fram efter högt med bolln för som kott.
och blev lite chant. Jag sa inte vad hände här. Spel helt fram. Hans Jörgen och Gerst. Och så hade jag att salvera foten åter och det blev inkast till Vichinkar. Ja, annars skulle nämnt så nästan Hein Hansen som kom från Viking till Habifjör. Han så ute vid Lekman fick trudja det här att han en rock det stage eller en rock löd mot ändan och det måste säga mig här. Efterföljande fick trudja det här karantän. Gerst Hansen teker inkast för Vichink fram alla och har vi halvene. Högre med in. Framåt till Gunnar Vattnamar. Gerst åter högt in 4. Och så tar inte ute och räcker inte bollen. Ja, hata kom det. Ja, kunde vi hade en alltså Tider vill höra det helt där upp Tider bara i här vi för ut och här han slätt inte och hans Paul inte ordla klar på en fair bollen här. Han var en ordentlig som uppe jag tagit den här så han kunde lite han och i mål här men här var han inte nog klar i löp. Jo. Ser här. Ja, så var rock att jag sa inte. Nej, att rättna bollen är sparskad fram och så är det fast. Hans Jakobsen sitter. Och okej. Kreativen då. Så vill ha för frispark så är onkel Viking just när frispark man har det där får ju sparka bollen ska man köra fram och så väntar vi då hött i andra vägen och så visst att jag det hänt där som bollen inte var. Roker Jespersen klarar att attacka frispark. Knapper 4 minuter farner här i Desnon. 0-0. Jag vet inte om domaren har Bruksla. Jag har Bruksla, ja. Ja. Ja, man ska trycka på det. Ja. Men att trycka vara starkt så att det är öjla längt ut. Och att det är skott att det inte gånga din läge att det. Ja. Push. Man sparkar Nuchon till Vichink. Salve. Nå, så ligger det efter det. Som också härlig början här. Det är det. Så är det Hans Jakobsen framme till Hans Paula. Och så är Fralli skott. Oj. Ja. Ja, Fralli grönt här. Gå Alvig i rum här och han skjuter och man kan se blint bara att rumse och han vet ju om normal ständer och röna räcka men det var inte länge så innan han faktiskt får in runt Frans Paula. I mot där för det ganska som är ganska värre en större ska man säga målmöjlighet. Men Hans Paula lukt så ger han det här som ganska underbara dröm om. Det var röjligt lycka vi eller att det är nation här för nu. Arne Jansson så där. Hans Jörgen och så lyckas Gustai en för en spelare jag vet inte. Jag hade tal Mara lite stanna upp i ett sånt nu. Så jag vet inte. Så måste onkel Korsfär komma upp nu visst det så härligt att komma för sig. Ja, men onkel Stöns har ju inte men alltså inte ver så eller så bara spalt 5 minuter 5,5 minuter men alltså lugga väl till. Ja. Och allt börjar vi isen tala oss själva låt här men det är inte ganska frispark men ganska man får det ganska blir sparkar och vad det motiverar ja. Så just skulle det ligga där. Gunnar Galtier, ja. Gunnar Vattnamar. Ja, det kommer grejer som allt känns jag boll det säkert. Ja, 6 minuter farner och Vichinger har haft en målmöjlighet. En skott runt om mål och det var också när vi. Ja, fast Paul ja faktiskt. Ja. Och Habern hade en skott runt och hon var ute i höger så och 4 meter nästan 35 meter ja. Men ja, jag husar att början är det inte så att det är inte tvåt. Det är inte alla som ska alla fötter som är ja spelarna att det kan ska vara inte värre ja. Och så öle kött att det blir ska sen kan stå över eller frispark eller spelare i den till öle tropla få en rytm i spel ja. Ja. Så där brukar han löta nu här bollen i neck i spel ganska. Ja, han är ju inte väldigt något särskilt spel.
Så är det inkast. Och här har vi så den nya spelaren Chape, Alexander Stankov. Silverreveren. Så jag ska mer bruk för en malrev. Ja. Jag vet inte. Och han fick en skum från Atla Gregersen. Ja, och nästa det som spelar faktiskt. Ja. Ja. Nu gick inte utan spelar live. Ja. Och Och jag vet inte, så är det som han spelar ju all upp någon, alltså helt framme. Ja. Så han och Pinkel som är det. Vi spelar vi två alla och så regeln är ofta att han att annar av alla barn tar mera lot i världsspelarna eller kartor på skift och så det ska ända så förstår vi inte hinna syna så Pinkel och inte fram igen. Lägger mat där att spela sig ims läggspelar på så. Johan Trost till Roger Jespersen. Barstal lägger bollen helt till Malmannen. Så jag lyckas alla vilka rymliga framalliga och rönna lite tröst då. Ja. Så Roger sänder bollen fram efter och här är så Wiginganer första rån och vi har någon och här är frispark till Wiging. Och Hans Jörgen Joros är vilt så här är han lite stackar. Ja, men det som jag också alltså vi så Rogue spelar en boll med att man kallar dubna så bara fram efter vödlarna och det är väl att någon ställe där skulle kanske röjna. Och så får att här Stankovic och Pinkel att renna efter bollen och pröva att skräpa Lucian outcykelika i världsspelet så Lucian så därför så bara blir på en måte man bara flyter åter fram och stötta sändningar så blir det öjla latta fyrhjälta stil. För man variation nu så kan man jo att annars där fänka målstöd så där är helt grejer hur man gör hvis man varierar det. Då gör man nog akta samma som man alltid gör och två så är det latta fyrhjälta stil där. Levi Hansen tycker inkast för Happe. Längt att det är äknar i halve under på 6 stöd hos någon. Sebastian Pinkel. Fäckliga hade Johan. Så är det Wigingan efter. Så är det en Angel. Tryggver kommer upp i Arne men Alid spelar igen. Så är det Daniel Pauli Lervik som ju från Alier kom nu Wigingan. Lägger han och är så hårt fram efter Vatlon och är närskött denna bollen upp. Filip Djordjevic. Över Salva Chassar. Salva ligger nog snägga ut i synen så tjej. Ja. Han plejer annars att spela också mitt då. Ja, han är den typiska tudjaren av Wojtkalina. Stankov. Arre. Och tar vi frispark. Barstal till Trent. Inte något. Nej, det får nevläggan och ju snära och kan vara ganska hälsan upplökstöv han är alltså att när det sån här för någon är som jag längtar tattar mot sin backlink så på en legend att han och så pinka nej shall pinka center vad ska jag den 28 meter bort ifrån så han är ronka livan så för fätron. Det mer att det så Erlingan back fram så ska det ha folk som hötter emot i bakgrunden och det var det känns för. Det 2-0 till ända så i här sur. Ja. Så utländska så är en kom gång då. Alltså där vinner ju hade spelat stora en pass för touchman mot Happy i sista veckan. Ja. Ja, här taktiskt att man en tackling var i sättna läge. Ekman Rowe. Ja, han tar kanske sändningarna fram utan att eller att han främsta träningen tar all little adress. Ja, nevligheten är ju ordentligt här. Akkurat hes för nu vi ser nu det är innan så en Elving 8 så på ska ut emot det Lucas som strillinje så är han kunna ganska rundan upp. Han nu blir det lagt så ölen och fyra att så inte kan bara utla målspark.
det vi manglar nu att målsparsk och bollen för ut. Det som vi manglar nu att nu så ett officiellt något där. Det vi får löter här bollen i Maja Vattlon och Line spela eller klara varva eller bollen i större mån. Ja, och släppa kanske untanes ner. Det är ju löt någon här. Ja, det har vi öliga neckvar och det ringt att ordentligt få fäder åt ja. Och så jag har för en spelgran jag vill långkombollen och så ända det på han matan öliga ofta och till sig nevlaisen är just till att spela kanske i någon. Nacken här så för ner där Pinkel skulle trekt in från att det kommer ju Ari alltså Pinkel trekt in mot mål någon så han öppnar plats till Ara som kommer fotlar först det nu för att farmas ut och om Elrige la så det vi öliga tatt om kvar fäckan lite ja. Så är maten när man kanske ränner från och till urgen för att skapa plats jag för en Pinkel skulle för väck och Ari kom ut där och var mer fri och kom kanske till en stöv om Sean the Elrige la att lite center bättre än George och så ja. Ja. Det enda sättet en grenjeklubb är upp då. Ja, men då spalt du ute vid 13 minuter och det är ju svårt att starta Susie igen för att se det som det är 0-0 mellan HP och Wiching. Och det närmaste vi då var i en väldigt målmöjlighet att det var han spelade samma som Wiching som shade bollen att så det var inte långt från målen. Nu ränar där åter och det var Laval som spelar in Brostein så tvärtom. Och så oj. Att det var så att för den bästa chansen alltid vi kan se. Ja, och det faktiskt är det vinst så där skapa plats här där vänster backen från vi och ja, jag syns det bara nejlag och här så var innanför ramlar gossar men ja, du nämnde nu alltså två möjligheter här har varit rymna gåvor och tar by till Wojcik. Och här får Fätra botten och för under en nytt anlopp och så är det Salve som Raikar på den vänstra med han player över höger med och han släpper Oops. Ja. Han lätter och ja. Men det är inte att ta sig efter till Wichinger som ser det bättre av det någon. Och jag synter i raskand i mån till kanske det som vi pratar om framman undan. Det var ju kanske vara ett lis som i större mån är väl ganska flotse eller ogast är långt efter vad någon och så där du på kontroll. Ja, men det är väl omvänt det och kanske har där lis har jag och kanske följa att det är veicher visst om så är att det vill trösta framliga vad. Alltså trösta är ju ekvivalent men vi söker ju att Wichgali är rymliga eller så man kan kalla mig högt press kan man kalla det ganska ja. Här det ganska ofta jag har ganska väl hinmena millinjerna och så där blir det ordentligt så att säga. Och så lyckas som spalt på det men alltså egentligen så det var ju som över farligt det inte snacka. Lavalver centralstan. Men detta och frispark vill dömt till Hampe så det är han som över trust hin och kall eller trust hin och ägg. Roker. Att en lång sändning. Ja. Lugist inte honom här när så. Nej, men alltså det är också bänder och kanske till att Habjörn här var huxa som så eller så sagt att det kanske blir för en på tvärs att och fram att vi måste spela kanske lite inte mer beinleis. Men trubblas är så värd att jag kan ha inte ordentliga lien av väl en men så kött eller vi tar låt att en kan ligga väl så blir det vanda mycket. Det är Gerst Hansen som tar en kast. Salve. Så är det Barstal. Trandur Jensen. Och här för Lavalla Stavinon. Och så är det frispark till Wiching. Och gott kort till Jekman Roa Davisen. Så är det excellent, men det kan vara, jag vet inte kan jag gjort 18 här. Men helt Eislaval och sista dist mot Wiching att han var vaknare lite synd tror jag. Att helt brukte jag väl att spela liksom fram och när han klarar varva där bollen och så ser det är lyckas som i gång där som i vallar som kommer och ser ut läsan är lite mer spetsken nu så sista två distar då blir han blir väl det att Atle Gregersen. Så en ankeller här. Ja, så Filip Georgievich. Gerstvik någon. Det är så för pomskul. Ja. Nej, det är inte det stora så att säga. Inte, nej. Men jag tycker att det manglar kanske ett mål eller annat som folk färran lyckas som vakna större mån det är jävla trubbelt att få det att hänga ordet väl samman så vet inte om det där var väl bättre än vad det har varit här till och har varit skapt där möjligen och nu har vi
Men själv spelet det är väl inte väl ska man säga det kan som man kan skriva hem om. Inte än men själv vill lite. Det kan gänga rätta vägen på alla lilla löt. Gert Hansen tycker inkast efter längt framåt och HP Holven här under Västra skolan och han kastar längt har vi helt in under mål ställer väl för det. Men han väljer en annan variant. Så han ankel lite han väl in för det. Så och han fjärnar tätt botten och efter en lång sändning från Roche och helt chans för Cameron vägen fram. Alltså vi är att alltså det är väldigt effektivt alltså ta precisionen för att komma och allvärningarna. Så därför är lite synd minne kraft och så blev det en om man säger en tester om att vinna bollen mitt en very like a witching och så en alla bara hopp ja manglar alltså länke sändningen här där manglar ganska precision och så kan man så spela häsförn så ut ränning var okej men öronförn ränning kanske inte ordentligt väl och hon ska till alltså för att skapa mannen och bollen ska man säga goda möjligheter för legenden goda allring. Men det är Lucas mycket ta gamla hoppspelet och ta hem man bollen skulle stått hvis man alltid siktar efter främsta mannen och så ta det så inte Lucas men så för hinner att stäva bollen och Bijo du så jag wishing där har bollen spelar. Ja det är större mål tror jag men det är som jag kanske nämnt ju annat det är kanske har den här Eurot där vi måste pröva vi flyger. Det spelar mer beinlines tror jag att det har haft trubbelagar ganska vi målscoring och så ja och i kapgar nu är så där att det har inte finns ju ordentliga ja det är ju inte skora så mål som vanligt det är ja. Det går inte över här också till det men Hans Paule. Så där Sebastian Pinkel. Så väntar han och sitter färra fram till bollen. Här Jakob Rowe kommer fram vi. Så ja, så brukslar han för målspark i bollen över gjort där. Nu kommer man åter farner och här är 0-0 och i Gondadelle mellan Happy och Wojciech. Här så går sig Happy förra bollen fram. Ja, större mål och jag kan Rowe James från vi och färs ordentligt färdra bollen blir väl vart det här stövne och men här ligger en spelare ju Happy. Ja. Och det är nettopp jag kan Rowe alltid han. Ja. Tisha spelar som lägges. Nej, han plejer att öla drycker. Ja. Vad det är men det är akkurat som det är något ting hänt som vi kanske inte haft en vid efter man fällt ofta när vi är på. Ja. Och det är väl tre för onkel Lycke så vi inte ordentligt har kunnat ja. Ska man sätta år att det är det så stöv naturligt. Han vet så jag inte är tacklingen här vi backlinjen och ta vara han finns ju lite och har så rätt runt i hemåt men bara från det att det går inte. Men är det styr jag vet inte alltså Ronaldskingar tar förra 2-0 mot topp. Ja, det är klart. Ja. Och annars är inte några mål kommer. Det var så George on där snap 6 fick gångt då. Ja. Som jag såg kapgar där. Ja, här är stacker eller hever stacker i spelen nu när låten. minuter, 21 minuter farner för i håller nästan håller igen. Och här är en 8 mål kommer. 0-0 mellan AP och Wojciech. Och så är det Wojciech som är om att släppa jöknen här. Själva vattnar men Levi för akkurat runt igen upp. Ja, så jag själva en löd över Lucas som mer i vänster men fri eller han har ganska mer en sån fria roll som touchar ofta ligger nästan centralt men häver inte några bindningar som så. Nu färas han så att det fram. Ja, och här ja. Och Ari han säger mig här var en chamber ja, men det skiljer vi att det här tar man inte körda vid och samstarve kanske inte är akkurat sitter skapnar in här så må man göra det att tycka och det är väl första öppningsmatch vi får det av det spalt. Ja, ja. Tisnäck. Nej. Nej, det
Men vi har haft några inkast, men inte häpna. Hitta ser ut att vara det första. Ja, Hannes täckta. Närmaldon. Are hade under bollen. Hannes en ena för Lyttran och Örnsen in fyra. Pinkel har till att dra upp och så Hans Paule. Ett flott mål. Ett sera flott mål. Ett dunterskott från Hans Paula Samuelsen. Skottet brast i stångerna och sätter i neten. Och är det Nakali som ska lägga sig åtta nu. Vi tror kom halva lag i fyra läge så är det Wichinger som är huvud. Ja, men det är fullt uppe på och vi då kanske ser du kanske på lite syndrom här men hiven attra så hade mål var helt otroligt flott. Och själv att öppna spark och så är det viktigt hur du placerar männer annars så kommer returer ut och så detta för Hans Paula och att lunch självande får in med över standard här och stånk in och så i motsatt så in det är fantastiskt väl skottet mål så att målet var att de helt fram. Och folk som då säger så folk det drar vi där vi då säger här till det vi ska lägga som har vi månader Mario och har lägga har inte haft i namn av en målmöjlighet och det är kanske kanske den trea runt mot mål från Wiching jag vi såg Hans Paula tajta för ut och fumlar så inte vi bollen någon. Okej. Ja, och så var det en annan. Ja, och så var det åter en Hans Paula nej, inte Hans Pauli, Hannos vänsterbacken. Hans Jakobsen kommer från vi och rymlat att han blägar sig flukta bollen här och fer på till synar och så 3-4 så får han in och nu kort att en spelare ut där. Det vet man pjädst men då har han spark och så är det han spark vart att skora det. Rocker ska ta spark ja. Ja, han var 18-4. Så det är målspark till Wiching. Ja, men himlatas för disten så då får inte få ett mål och tal sig hopper mål. Alltså ett annat ställe tar man kom gång till där är det reellt inte ordentligt kommer i gång. Hemma var det inte där skulle alla helst ha trust i på för att det ska man vara vi i toppströn under gosse så lötne. Men det har vi kört väl stigar. Frispark till. Och la termer hoppläggar. Ja. Ta går inte in vilka lägger är kommer här och kanske och det här som här var myntat destin här till. Och här var uppe på det finns ju. Nu är attra ner just säger. Ja. Nu är det Atle Gregersen. Ja. Men vi såg ju ankade kvarter färre fram. Nej, det är alltid också. Det är också som händer här på bossen i Ja, akkurat. Inte runt ofta pläda ver ju en knall och närdist och allt det där så kan man I halva spelaren är inte vad det var för allt. Nej, det är inte. I halva. Ta värda Marschaltarna med några skatter alltså. Man får se ut att de beina brott i allt. Ja. Det var inte uppfunnit sin sprayn och det har brukt det gång då brukt det slash utskiftingar. Tack skulle bara klara det. Jag vet så. Men det är ju vanligt det är ganska allöjsen det här är det alltså det är neckflyer dister och två neckmar vändning alltså kroppen jag vet att skulle så lågas vara bättre för men det är ofta finna jaunwine i mitten vändning dister och intensiteten och vändning och så där att man kan inte röra köta att ska man säga att belasta kroppen just så mycket näck att det och chans här ut för eller ger det att likar vara skatter så det är och näck vi har bevisst likar om att det full efter lika som alltså en kropp. Ja. Alltså här här nej, bra. I waste då var en utskjutning för fram till det så nej. Ja, det var ju så talven. Ja, det var ju äga spelarna. Ja, men till lycka under allt så det som för framåt till. Ja, det är en annan läs. Isen där det man ser det där streaming så är det inte akkurat en utvarpsfrasögna. Det kan vara ju visst inte tungt och så. Och man får inte lov för folk nu det nu så jag folk ju att det är så för fram. Men alltså sånt att säga själv ett mål till uteliga kan kanske vara det som vetter hemmaspelarna center till här till huvud vi för det så lite som där var visst. Ja, men då så spyr det en spår som helt du att du hjälpte på att inte kanske. Alltså nej nämligen. Men det är ofta det ska till men alltså till att vad är momenter men har bra väl vara mer momenter att det var visst här till att det ja. Det är ett landa för lite kanske jag vet inte fan ska beskriva ord och bruka men det är ju inte svackligt det är svårt jag vill ju det nej va att hierarki kanske att onkel kommer runt an och ja kan det vara isen ja men det viskar bara att det är inte ordentligt näga för EU som viskar väl och har blivit som så
Så här stackboltren Örvus i en gärst hej rakna vi. Roger, så platt jag vara att han kreativa kraften av Habelinon. Men här till är det mest vi längre boltar som inte är särskilt väl. Levi Hansen. Johan Trost. Så för som Johan Trost var bollen. Ska inte ställa bollen, ska maxa och tvärnärskar och så spelar vi är fyra kunna spela värna sånt tror att det är om jag var få närstingar som överhuvud möjligt vill säga att Lee Stenter och i Värjestöv och allt det kom på plats va. Så är det öllstrand tutningar man förfer och Elringan och kött ur öch och i Anna och kanske löpa spelare och man får inte spela nästan som är där men spela en spelare för boy en spelare i den som kanske är tror att en fjärde meter veck helt en som är kanske 15-20 meter veckan för att 10 variation till TT var sort en partner lärdom som man ofta glömmer så fel. Sebastian Pinkel vi inkastar. Nej, jag vet inte man trackar iver i inkastningen ett kväll där. Som jag skiltar land så är han väl en av de frauds jag har i de senaste testen. Ja, alltså han häver till att han alltså han är arbetsam, va? Kask är och vid det tekniska som ganska manglar ut sin men hiven att så arbetet så kämt det längt det vet ju och det är ju öllom för men akkurat det alltså har inte ordentligt eje att han som ordentligt vil och ordentligt gänger undan. Så man kan se Roger som har bollen nu att han är rent och så rent under långa sändningen och det är ganska skit igen men att annars där han är så kan man säga. Levi Hansen höger med in fram efter här då Stankov. Levi åter. Nu så jag de känna första för Alveringar. Ja. Men det låter ju gå ser. Ja, och till Eva Lichlin och få långt på Alveringar och gå flitiga så till det kan nog just. Vi kommer så Daniel Paul fram vi och en god sändning och Pinkel och oj. Ja. Ja. Ja, men heter så nekta bästa Alofs minster vid av sig Johape och i det. Men vi såg ganska Eisenäka som huvud ett annat etchen till är att ta i bollen kommer här in och man ska räna få en mål ta Krudovot. Ja, men alltså uppbyggning det var fint där det vinner så kommer bollen in och så kommer en avslutning som lägger längt för synar och så kommer jag Roy Hidman från in i 6. Ja, och jag kan inte nog klarare men man kan spela lika alltså fer man in i 6 meter om det är till tablestöver eller det sluka stöv som man säger ta mamma var klar man fer väl in där till att man så eller så vanta eller det går så vånar att få bollen att det viskar som om att Lenningen av feten passar för ordentligt avstämma här och till ofta inte på man kanske inte är 100% klar till man rocknar vid att han som skjuter att han skjuter på mål eller lägger innanför mål med färs boll själv. Så också att hur får man in här i 6 minuter. Hvis man inte vantar på boll. Man vill innan till man vantar på boll. Och man reagerar och är på te isen av affären eller kan få va. Trönder Jensen Stankov. Och Roger han sitter bänt och mannen som han siktar efter Stankov efter. Och han får frispark. Ja, men nu halvtid kanske Habern är vaknar i större mån. Det får inte alla bli an och dracka som att det är mer vilje i dem i lätt. Det kan vara något vi Charles Ali där gör att man färdat alla på ricka så får man trycka på det. Smått spel jag har in i Brosteinen och utom Pinkel Daniel Paule Trönder Jensen. Flitas boll shootar nu va? Ja. Så kör bollen ner här, kör skjuter, Trönder Jensen, men ja. Skotten är ju. Men det går. Ja, men hivna så som har börjat tagga så sista lödna till så okej, nu här var vi lyckas som evigt inte att lyckas inte av hur det är som bestämmer det då. Och det har gjort så löt ner och finns spelare hänga väl samman så sista 2 minuter så att avslutningen kan inte eller skådrunnar inte är så nejvar än. Det är ganska i första syftet ger alltså inte minne men det går så att här föla att nu är det inne i dysten att det är Voiching som har ju jag gäng hade varit bättre just ner för hållarna och är sen skapt goda möjligheter. Och finns ska man säga utdelning för det den ena då. 31 minuter för ner. Och i förra hållet Voiching går 8-1-0 mot APM. Och där Hans Paul Samuelsen som vill gå en skotten där Voiching går 8. Levi och Roger. Så är det gör, men bara till Hans Jörgen Juros. Så Wigingon, men han missar bollen själv, men tar få han åter. Atle och Gerst.
Filip. Kerstjøs har gått under, visner innkast någon, och det har vi kastat öle 8 leia. Fram etter vi så i linjene. Daniel Paule Lervik, men Atle vill känna av. Här är Salve Vattnamär. Ja, Frispark. ja, det är väl inte helt. Men han har inte Lars Atlaisar dömer, men han tar bein ja, eller Salsak Stravin och bein 4 här och linjevägen alltid är vattrar för det. Jag så stöd ner. Nå, Anchen lägger jag för ett för bolt. Ja, bara för en mamma för ett sån shot. Ja. Och den vinner så tog men jag vet inte kan köras det. Lägger inte. Filip Legerst. Var Så han är god stöva annars, men här är boltförläge kanske ligger även jag Filip Luis rattan för Gert och Sfäran på till högra benet för lagt en 4 men det är sån små tekniska ting som kanske löpa först. Men annars utmärkt att klara att vanta inlägg kommer och så spelar där bara stort och så kommer det en yta stöver ut som där så inte får det utnyttja. Stankov till Pingel. Frispark. Ja. Hans Jörgen Juros guldkort. Atle färda. Känns Jörke. Jag var Hans Jörgen, fick han det inte. Var det Hatle som fick det? Perfekt, ja. Atle blev för Brukas, inte vet Ja. Men det var gott. Ja, jag såg egen sån ett. Nej, det har gått så att Atle matmatik och syr, men kanske vart det väckna hin. Men det är alltid lätt att söka kvar färdigt. Här kommer ett gott kort upp och kan veta vänter till spelaren inte näck för utan om. Ja. Men det var helt tydligt Hans Jörgen som tacklade. Ja. Som åt det där i alla fall. 34 minuter för i förra halvlek. Viking går 8-1-0 kontra Dal mot Happe. Han går stöva till eller runt om all igen. Ja. Det var Roker som är här. Så Spurniker han är stekt. Han är Gustav så lägger han. Ja. Och Lervik är så ice ner ganska så men jag vet inte shortcut. Nej, Roker hade så fokuserar på det här. Det var Roger alltid. Lite. Ja, det skett bort och Vergaren. Ja, fick jag anledning att det såren lag var där. Men kvart Atle igen här. Nej, han attlar väl att skjuta på muren här och i ska man säga. Det så innan Malmar kanske inte ständer och gjort det där. Nej, helt i vet som Atle lite upp som också skulle ränna till det var inte kraft och så. Ja, bara chip. Ja, så tycker jag att det vill innan chip som man säger. Ja, men så ska det vara mer av risten i själva att också sparken under. Detta är också innan så då har det öle ringt. Ja, andra bakom står den till boll så vill sätt men så alla som han ränner bollen så är det öle ringt att få bollen upp om alltså en innar så och så där att vet. Men så för att jag med ju var i skotten att att Soren han fick som vad han vet den. Ja. Men så vet jag hade en uppställning eller ta låt tvärmans till vänster 4 också. Det kan vara han skulle till haft han på mer men ta väl helt det är tekniskt så skulle man chippa oss vi ska man säga. Alltså inte ute vi automatiskt ska man säga tatt någon här då. Och la kan pettas rum här. Ja, det var så Salve som sände bollen över hinna halvorna. Vi lägger som fair play. Hanta. Och Gerst sände bollen ut av Vatlan. Inkast till Happe. Barstal till Johan. Stankov. Levi. Jagan Rove. Inne Brostein. Pingel.
Roker. Och här är Hans Jörgen Fyra. Barstad til Rock. Snai right now. Pinkel. Ja. Han rör en så skjuta men ja, men till som kanske reisne ver ser inte en och skådaren jag har bytt där för när längt synar. ja. Fly negva meter. Och det tre runden där här va och det vi snackar om inte kan toucha med så. Ja men ja men alltså till det som har varit staffas nu här till kaffens att som då själva nämnde kanske inte en helt mycket trouble att jag har det här vi att ja hela tiden alla spel alla för att gagna ut alla spel bättre. Ja, det man kanske sakna en man som bara är här och bara kortisar här ska vi säga halva och så under hela isen innan. Jag kunde inte stå att hoppa här ju skåra ett mål ska vi säga. Jag klarar ja. Men kanske där har följt att det har manglat den helt stora som outgör sig här töttedistnar och så var bollen pricka runt till Ari men ja det är vi. Och det för ta Ari kommer han vill negva för men det här alltid där har vi checkat det är spännande. Nej men trubblas kanske vi ganska särskilt ja. Då att jag går in i klass och jag bossa att det är jag vet inte flyer 2 år alltid när har ju skårat så lite som mycket. Ja, det torskar så. Ja. Och det har väl öjla kött att det var helt upp mot alltså det som är nu öjla ofta helt upp mot tusen andra frev ja. Ja. Så det så vattnar mer och här är Hans Paule in i brösthändan skjuter. Ja. Ja, en flex-skål där, bara tonna simpelt nästa och jag fick orda kraft och så kom ta det kanske i troplaget. Och tar jag malen. Ja, det kan man lätt där och som så en av de fräcka ska man säga, malruntorna. Ja. Men jo, så är det möjligt här kanske en är det inte väl man har björnar fram i brösthändan och Joe Gun Stankov, men han färd skottar botten. Och så lägger Gustav en sig att. Han kör men det kan vara och gammalt då. Ja, han är så gammal. Ja, nej, jag säger Myra. Jag säger Myra man är ju skatter. Jo. Känner vi att nu vill räkna det Ja, det är så. Kanske inte är 100% klar och kanske inte så gott hur ska det vitande att unga män är ju bunch någon och kanske inte näkar decidera ska man säga 6 eller 8 det som spelar centralt. Men han James pappa in. Han är hårdna. Jag har inte så öjla när jag flyttar runt vi alltid. Han kör själv kunde chans spalta så rollen här men så missar man kanske öjla när vi alla spars. Går 5 minuter efter att förra läget 1-0 till Witchink mot Happe och så kommer inkastet. Och så får han i nätet och det var Armor Jonsson. Och hatta vara så det löj långt inkast och bolt här har alltid värjan till Witchink vara center Oschetten. Ja, de snart svävar och spårningen är ice och Malmar ska med ut i bolt för så som säger lanjo längt så att det hatta är ut från en very såna med inte nöktande till Witchink ja att han att ja nu står till hålla i gatan det är här var ska vi säga haft kontroll och så kommer ett inkast mål som man är så gå att jag vill se fyra att här för innan. Inte nöktande men så Roslar han kommer in där och som det är farligt och färprikan innan. Och Ari har varit en av dem kanske som har varit sin race under Johape, inte minst vi hans shotlaga, men nästan vi han är välbyggd. Så att han har blivit fram vi och han spelar främre över till nu än han här Jordi Fjord dömes så han är kanske en man kan doa mer på till ta det så tar först att få som han. Ja, Fermis och det är väl ett annat stämmen. Det tänker på en mouse som ständ inne i 5 meter lagt va. Det kommer in i 5 meter att han måste bara släppa in och så få prika nu. Nej, han fick öjla gott loss här. Ja, men hade ett så mal som Wojcika-lägaren skulle till irration eller inte först brukt all några nu men hade så som inte komma 4 tar man då är på plats, alla mans på plats och man häver där out som ändå för i church där och så kör boll på sinklan in och ända vi att Wojcika-lägaren blev askvar emot till Ara. Ja. Gunnar Vattnamar och så in 4 och själva har en chans där och han kommer så i tight för kilt. Han häktar alla helst här. Ja. Men släpper. Själva player vi inte snacka jag spelar på den här maten men nej, han spelar fast en chans här ja. Ja, så lyckas att den spelar. Ja. Hade gjort tid i showen till launch, ja? Nej, det var det grus där. Ja, det var sig knäpp blanda hela. Nej.
Allt var bättre för. Allt. Ja, helt man går. Men det var ju stallet, Ja, va? det var värst. Ja, och så distren uppa till tidsen. Vi tar 3 minutter etter av 4 halvleitjen. 1 støvan. Mellom Vujcink og HP. Her har vi Alexander Stankov, makedonaren som nødtjer til HP. Og hatt av helter dameren i leie. Her fikk jeg tror ikke gav Laval en skomp, som nok var innenfor loverne rammer. Barstal, Roker. Lenker bolten fra Barstal framme til Pinkel, men det etnast ikke. Annars goallusen der jeg spiller fotball til i det. Vekker er godt, ikke vinter og torst. Og jeg synder det faktisk. Ja. Ikke av de allermeste, men Hamplet, det stora skolan hus med. ja. Det är sånt det är några backar och hopp Ja, ja. skulle inte helt fullt på 60 skolor. Ja, Ja, det vill så vara. Och i halte är spel i friare. Det går så alltså disteren som helt. Vikingarna har varit väl bättre den första halva timmen, men Habjarner har ment sig näka. I halte första halva timmen var Habjarner ekvilja lätcher. Ja. Till helt friare nu då så står Det är friare, ja, men i allt stadigt att Berlin här var Majra ska man ju i skuffen det. Ja. Hålla ut till sätten hålla ganska, men och som underhåll det där kan det äst vara bättre alltså. ja, helt att next stage var nekra li och så då så helt var så inte allvarligt men tror att det är så next sort. Next stage spel och det är rätt man kemiskt ordla man ordla sig till att det är från en ända till en ända och att det färdigt det chansen. Nej, det är just det. Kan det växla i mitten så här kanske nog knappt det Viking och allt så knappt ha upp så att det Viking då att han eller det häver ju det verier och ofta tandkänslan som går att öppna och det blir mer spännande för jag vet ja att det blir mer stövt att hade är ganska mer ska man säga ja och eller stått områden och i Disney det händer ju när Frysburg och tvåt och så tar Frysburg som inte var dömt och tvåt ganska kunde upp att flyga kanske men så är det helt förfärligt. Nej, det är mer att det vad ska man säga, det viskna spelet. Om man tar göra fejler som här, men tar ju minne så är spel ju gångt. Skifter så då har Stankov, över en man höger med in, Jackman Rowe Davidson. Och så här glöjer han avheppen, men det lockar just först för honom. Men så armeren här och kommer av bollen. Annars kunde det vara. Nu tog in färren. Jag vet inte vad det har lagt att säga. Alltid han säger 34 allt. Ja, men det är next stage. Ja. Inte så allvarligt alltså som så men som är stage så tillsammans vidare såna här. Are vinner bollen. Vänster med igen och så för Daniel Pauli att rum och färran och släpper in i Brostein vid någon. Och tvärtom och vad så? Ja, här rör de snärren. Och så lite där börjar 1 och 2 och trutcher. Och domaren har bruksla för frisparket till Viking. Ja. Men här fick Kabbe så truschi i helt fram in under Mali och det var när vi att fick skåda målet. Men här är det att vinna bollen framåt av att är vinnare från gäst här och så är det beina vinna att Safarien stövna kunde uppstända att vi tar ska man säga väldigt ganska inte går igen va och så är det öle kött så stövnar komma att det blir det så inte spännande. Men har blivit sedna past av för alla ja mens alltså inte och så att han men det helt nej skulle ganska helt upp till att en halvan timme allt jag har fyllt det första juktspel och alla på i vinster så var gott att komma till en range som finns så gott nog touch med vi synar och ta försälja men är det nästan ganska ludigt sen tror jag. Ja, ta tid så. Och till möjligt att här ändå ha vi vill låta någon löte. Oj spel de annars alltid det gången också jämnt då nu över just där. Det senaste kvarteret. Här har vi Hans Jörgen Joros. Och Gerst Hansen. Och så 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 Gerst Hansen
og ikke tvær av de store månene her, men vi ikke kan få bolten atter, missan av Ørensen her oppe, så er det fram til Stankov, og her Soren beint i ryggen nå, men han velger bolten vel, smøyer seg reisende utan om der første, men her så nekvar om han, og Fire kommer til hjelper. Her har vi Drog, som har spalt seg opp nå, og Daniel Paule fer så omgina vi bolten, så man spiller vi Ara. Vel inn 4. Salvi fyra stav bolten. Reker vel ved bolten. Spiller han fra seg til Filip Djordjevic. Klujer. Med fær. Ja, så. Det för nekvar, alltså, så kan man säga, för nekvar fejler som det för latte fejler där ska missa bort, tracka bort och så blir det där gloja om man har tejlat som det först inte var något. Så elveringar som här likar vi bollen ganska opressa bant i fötterna till ena av hin. Och så vidare. Ja. Så kommer han in 4. Och bollen ska lära mode med bant så nu. Men har Björn det kunde färre till halvlek nu vi en känsla av att här har spalt in naturligtvis. Ja, där har 8 kanske där fler lötnar här i sättna parti av fyra halvlek. Så att här följer väl att här var finns ju fädrar att ända någon och kunde färre till halvlek. Jag synte mer ska man säga glädjer mot ganska vilka lägger till att mål som vilka lägger ganska lätta ha börna få oss för när att söka till så how det chatter i entertainment men att söka till var det bara simpelt mål som bara inte ska in. Alltså alla på plats det kommer att inkas helt in i 5 meter här den har bör ivrigare än att det tar väl lägga så var här och Malmö att anke för ut och ska man säga roddar så stövnar och inte teker Lucas som aber din ut det viskar som att luktar så center till Malmö som är i själva skit till Siersmal och i destino mot Ebestreim och ja lagmanskapet det här han ströjer sig inom här och pryggar han ner till helt igen Grollvägen in där ja det lyser och det är alltså det så stövnar här tar det bollar med fältet kvar vill där kvar vill ha fädra bollar och här jag vill säga ja mycket för det all trust tillfällen så är det väl väldigt spelare som skulle vara det var väl mannar där stanta här där skulle stanta och bollen han för öliga högt och färas lunch och go to each other att som så ankte grabbar där söker bollen och rätt och om det är Malmös boll det vet inte ordentligt men det kunde väl lukta det han är helt in runt 5 minuter när Malmö ska få ta men även att så är stor väldigt spelare framme fyra Eisen som jag skulle söka den bort det verkar som och han kör ju bollen han är ju alltså värna så att det är onkade gott alltså bollar som in och så vill det skora att han kommer upp och ska man säga skalla in och han kommer hacka in hinner och sånt ting där som är så ordentligt för varje fyra kanske att hela livet med sånt ting där att inte är så nästan för watching men himla att det så vi ska ta vissa att det blir det snöla väl och skapa flera goda stöver och för att nu ha kontroll av öllum lycka till det är så lyckat att inga stämmer gott nog du kanske aldrig ha en totalt väck från omkring goda stövarna men det var ju alltså skottet kanske här tror jag hade det pinkat så där att Jacob vi snackar om att en halva timmen här inte stora chanser men till att en goal skott så Roy men för så kör där raktarna så det hoppar här var ju nästan några målmöjligheter i röv för en mål champ. Nej, här är 8-1. Nu halvleker i Gondadelle. Vujinker Lazy och 8. Vi mål goal mål som Hans Paul Samuelsson skjut. Utanför Brostein langa igen till och i stangerna och i näten. Och det var fullt i trav i läggångterna. Tog Vujinker var bättre den första halva timmen. Men så gärna hever Hampe Mensia Center och tar finker så mål till 1-1 och det var Armor Jonsson som gagnat avsättning i varje spel och så Wichinkon så läser att linjen nu kunde föra till halvlek vid 1-1. Så vi inte börja spänt att vita hur sätt ni halvlekar för att ta sig upp. Underhållsvirighet har varit så som så spelet det samma. Så det kan gott vara att det blir månader bättre i sätt ni halvlek 1-1 och vi stäcker nu en löte och vi rätter tar spelarna kommer in till sätt ni halvlek.
Ja, så vi atter her I Gondadelle. Nu det Sartni Hollaker av Diston mittlen HP og Viking. Her 1-1. Hans Paulus Samuelsen skårar I til 1-0 for Viking, og Aremor Jonsson javna I for HP. Og her ser ikke ut til å være nøkere skiftingar gjort der. Så mot 22 spelare, halvtime, kan man säga. Ja, har snackar det här Lie och för alla läge så det inte värre så att alla fram vid Seiler. Här Bruksland så det gångt. Och Atle Gregersen, Lishi Barencha, vi känner Hevran. Först. Så Johan Trost Davisen. Janus Jakobsen her Vinstremøyen. Laval og Johan. Og Vikingur skal kasta inn fram til Gunnar Vatnamar. Hans Paulus Samuelsen. Levi Hansen, Sebastian Pingel, Roger Jespersen, Jekman Roe, og Are, Ferritjen Tamaralda Boltnon. Så det Filip Djordjevic, men Daniel Palle Lervik, ja, tar strujas der om Bolten, og vi ikke kan släppa stäv inn natter. Sølvi halvtid. Man får hotna spark. Ja. Ja, du nämnde ena för förhållande att det får nekvavs ner basala ting som misshäpnas, tror jag, spelar någon och vi såg kanske syndra att samma kanske här. Ja, men det var nog att det linjen kom ut och jag följer att det har så öjlarna kom mejriga komma vi än det ganska. Hade ju eller måste ju förhållande, ja, men början blev sin tjusk och det är ju vanligt. Janus Jakobsen vi hotna. Ligger väl, Malmö får akkurat ner på bollen och så är där helt in I måltegnen och Hans Paule och tar bjärkastrikene. Ja, här går sig drama och här ett dunders skott längt ovanför. Ja, men här var det på ett trapbjärnon. Det är klart att lägga trust då och minna Ludsen målet där på att det Hans Paul ligger som 8-4 och så den nästa bollen tar så kommer ut från på ett annat touchpoint kan det att Hans Paul ges för någon och rimma bollen där och så vidare bjärkastrikene men att han får in mål ju att han inte så vi faktiskt på mål blev ju skora att när det var så vi för att inte beinla sådant spark men returen eller Arn stövande I stegen det var ju skorar och inkast har vi har skorar och här är var vi ska lägga en tatt vi att skora ice när han ena det var stöv. Ja, och så fick det bollen ner rätt så det Stankov som räcker vid bollen och ränner lyska bollen inom. Så är det Amine vid någon. Roker så haben. Och här var inte nackar som han atlaje. Laval tempoten detter. Kort inte frispark. Tighter I målen så haben. Johan och Roker. Strander Jensen. Parstal Vardon. Stankov. Are. Ja, så det inte så läs. Ping-pong. Så för Hans Paulias där. Men atter är det här vi. Ja, tycker Hans Pauli här så för någon han vill ha Laval searcher eller han ränner fram mot mål och så färre ganska närtast där mot Barstal här men Laval boy han ger faktiskt inte han har långt bara inte ska han stäcka upp och visa arbete mot och få han fötterna eller ska han sätta en sport igång och så färre och så kan han så bollen komma. Lever. Johan Barstal till Daniel Paula. Arde. Så kommer vi i mitten Gerst och så gör har vi en frispark. Ja, annars är det som är ganska avhört att hoppa in till det att bara där normala backarna spelar ganska mera kanter. Jag går Rowe ligger döms framman för
Levi är högre högre Levi backar här och nu är han är Man kan det har varit över. Ja, akkurat. Det går så ja. Det där var spalt för kvar. Ja. Alltså, jag kör nu har Ari som very klar jag ska och sen komma att han vill nej men det vill det vara normala men nu tycker jag att normala som är det bästa eller alltså jag kan råa han är ju öligen alltså Orsko Mitchell och framsöken och tycker han ska en runda gagna hans sådär kapacitet att göra men det som kanske över halta jag kan råa till ganska nevligen och i sending någon in 4 och så kommer det gå sending fram i brösten jag har och tar till Hotnanspark. Men det går skriva helt av åren 2-3 Hotnanspark för rolla och det är vad det har haft watching 2 här i Öron. Ja. Det så det var nämmer. Det förra var öle vanda mycket ända skottet som blev Bjärka strikna. Så spelade skit utanför cirka 6 mil in och skjuter med Bjärka in i strikna. Väl in 4. Han får in. Hej. Åter Bjärka strikna, ja men alltså. Och så innan till Brostein har Björn Liva Lou farligt. Man hattar väl mer med säpna skott. Men otroliga angången nu och ingen kan här börja vi. Ja, att Hotnans parkerar som vi Bjärka strikna. Ja, så du kommer inte klatta men det är så vårdskanner som är börjar bättre här i Örnhalla, ja och att han har tvär ska man säga det måste över Hotnans park på anför runt ta vi Bjärka strikna så där har var Liva Lou farligt där börjar vi i Örnhalla. 6 minuter färner sett någon läge. Här är framvis 1-1 i Gundadalle mellan HP och Wujing. Så det gick med Rowan som för en boll vi ser i rakt med in. Stankov. Fram i syna till Jakob Rowan. Och det var så Hotnanspark till HP. Ja, så spår om HP kan börja lucka vända mycket vi Hotnanspark så hem då. Så Wujing kan det bli öde färdigt på 2. Hotnanspark har haft. Det var Roker som för skjuta så tar vi inte vi vänstra benen. Så inte ett som snärar in mot målen. Hej räknar vi. För det kan det vara gott. Snärar mer in vägen. Och så skjuter han Björn botten och han åter Bjärka stryken i hesa för nu i hinborgen. Kanske inte akkurat så vanta mycket men allikevel. Och en attrat. Laval kom helt åter. Har Björn vinner bollen. Trönter Stankov prickar bollen in och så där Pinkelm han skjuter ganska så kött här. Ja. Han kunde reacha en meter eller 2 långt in och så var en verklig målmål där ganska. Ja. Oj, det fel här. Det fel här. Och frispark till Ja, man står han får köra skott och han Pinkel det förspeglar men Elias Färs han skall haltas bort. Stankov fram och så en 4 och här skulle är tvättsen i så han haft en rejäl möjlighet bara skålanda bollen in. Ja, hade ganska en skott runt från Stankovic här men allikevel det är offra sig in nu just när Farley öchner då att få bläcka stä men alltså det blev liksom inte mer öppen nu än den kanske vara nägrant eller här till. Ja. Vi har haft alltså Wujger tvär fina runt och hoppar ner kanske näga det samma här men det är Wujger kanske lite inte vanda miglar. Ja. Det är mer power och det är inte hoppa verkar ska inte vik så avslutning jag Pinkel. Men alltså då händer man 6 meter så det ger det hela mer över på en väg. Inkast till Wujing till så teacher. Filip väl in 4 och så var bollen skall över inne. Nej, en för. Det är det åt. Aj. Super inlägg. Jag hade det Georges väl ut i höger sjö och är till Mavel vara Gunnar som heter ner motsatta synen och här är det bara Walter som kommer och sparkar väck baktarna från den men han tas och så är det trä. Och man kommer ut och häver han nu. Ja. Men alltså det var gå stövra så vandrar Niklas stövre och alltså Wujger helt så då ska du Ja. Se vad så lite lätt. Gör och har bara ganska finns 8-2 visst det är så helt ja. Så underhållsvirje månad bättre nu i sedan hållet. Så nu händer ting säger han. Ja, månad bättre. Ja. Jag vet inte hur spelar är bättre. Ja, jag vet det vi vill säga men det mer beinlines mer upp ja. Så då Stankov, Johabe in i Brosteinon, 2 stand i Brevon. Han fick ganska hot på skjort. Ja, det tar det under det tror veckan. Då högsta mästaren är ju 2 spelare här och är det. Men Wujing kan kunna ira som att han finns där bollen i kassan där sedan alla har haft otroliga vanda med klarätsökner.
Men Ja. Habjarnar har så bjarga kvar einast för oss strykene. Och Habjarnar har så väl liv fram vi ena för till halva är för eller vad det är tillsammans. Nu fattar så att hot natter. En 1-1. En 20 minuter farner här sett några. Och I halvtid har hänt mer så här 20 minuter när sett några det hände Atlant för hållag. Ja, månader mer. Det var öjligt. Alltså vi ska lägga hade några målagar, hade 2 år en Mali och Habjarn hade helt helt snack stora nej. Det går väl. Och Anchen släpper öllarna efter att när bottnan och vi kan skulle så färre snär och all upp. Och tar vi så ett inkast som Filip Georgievic skal ta. Eller hvordan og verer. Det er Gers som tar flere vera. Soren Ankel. Og Atle Gregersen. Her er Hans Paule. Han slipper innom her, så kanskje Møller ikke han, og så er ronden til venstre, men kanskje Hans Paule drar lei og lunge her, men tar her fram I spalten. Gunnar Vatnamar. Og Gerst. Sølve. Og Hotna. Ja. Så är spårningen över att det verkar strykande nu. Ja. Ja, jag vet inte vad nu ska bäst spela men hemma skala. Okej. Så tar jag för igång då. Ja. Ja, Hotna läser det bollstonar har varit ser deilig vanta mig klart. Så vi kan gå. Vad så är nu? Väl en fyra och tar vi skalla och är det för och ja, detta var nästan ett av de vanta mig och här kanske ordla livet än. Tar få ett inkast Esmain. Ja, och det är det som vi ska ha klart. Jag har klarat lagt att av strush har vi det på så. Hända blir ju för som mina på undanfärden. Men lukka väl bollen är inne I områden här och det är ju lukka på akkurat för över just själva till att det kunde bli valla mig så att det här är och tajt ser han ju alla vägarna och jag kan det om att han blir första med så får han bollen och för rätt få han och det gör det så fel till det. Och Roker spelar på ett motläggare. Och så det själva vant han åter. Fotlar för prickarna över till Laval inne på Brostenshaben. Och så väl i fyra och har gärna komma fyra. Men alltså så vant han inte kan det vara missa botten och I uppspel någon. Så det har på Trunter. Stankov. Pinkel. Glya. Så jag kan roa. Frispark. Ja, det inte Fjakob och Pinkel och kvar Erta Georges Atle lite här och så ger Pinkel en frispark där har i hela bollen faktiskt en öliga går stöv ut ju och höger så gör det här så man bara har tungt mitt mun och inte Gerst till Filip. Så miste han bollen och tag. det får frispark alltså. Nå. Men alltså I alltid att det var spalt så nu och just nu. Ja, det är Viking stadväck. Ja. Det minner öden jag om det som hände I förra laget. Vi ska lägga en var I Åmarna och här var isen. Hatslier. Salve in fyra. Och så skjuter där. Han skulle så skott. Ja, han skulle. Var det Stankov. Och för frispark. Ja, akkurat för när Soren han skulle skott första för det att öl ofta han prövar man att boja vid om man kan göra kanske möjligen sen större men det är öl själv att det händer. Han ska plocka till första för den kommer. Han prövar att lägga ganska lösning bättre men vi är så fänkar. Men efter en rymla gå stöva så alla stöva tja Viking ger. Och att någon frispark I högre som så vi lägger en fyr. Ja. Ein kvarter färre. Vi satt nå hålla halve timme etter. 1-1. Janus Jakobsen. Så da har Bjørn Rønne vinner bolten her. Trønter den første I ånden. Så får bolten opp og lavt og kommer nere hver ferran. Are, Roger. Daniel Paule til Trønt. Helt ut til Jakman Roa. Men han lägger han inte väl fra sig. Och inte kan man föra stäv innan.
Men Salve sender han till en måtläggare. Roger Stankov. Och så regnar han med att lirka bollen i nummer med har 24. Salve vattnar man efter. Och missar han. Då han tvärförträck. Ja. Alltså, Lyste sjön. nej, akkurat. Men alltså så framme så har fejlen varit ganska nog snäckver men underhåll det så varit det att vi har haft finns det gå stöv. Pinkel och tar vi hotten att lägga. Stövnar har vi neck fly nu i förra matchen och which har haft där flest. Till Charlotte vi neck bättre underhåll här i sättna halvleken. Öppna spark som Roker av flötan Jespersen teker. Väl i fyra. Och bant vi så nu. Sebastian Pinkel. En spann vi så nu. Ja, what is here alltså Kopplas fick och han var bocka så nio för skalla. Ja. Alltså det matar inte efter. Vad ska det där komma hem att ja. Det är alltså som nämndes vi mal alltså vi alla man ser på plats, alla vet att det skulle göra, så det gör det. Han trackar som man stannar bojar och hoppar på något annat ordnande fyren. Att det viskar lite sin sålas. Så det var ju och Boltsen han är lika som laser in i bröstenen och men Malmaren är ute och hävrar. Säg jammen åter för ner i sättna hållet och här är 8-1 framvis. Mellan Happy och Wichink. Arne Morjansson. Och han må vänta. Släpper sig av i bollen. Roker Levy. Jekman Rowe. Han röjnest alltid tryckver. Ja, hämtar vi handave. Roker. Här är Pinkel. Vi vinstra beinet. Ja, fint skott, men om han för vär men han fick gott slag i bollen där. Ja, men får inte Roger spelaren så som att ta kan till vänstra beinet och väl skottlöst att han fröjer han släpper fram så inom ska vi se upptäckare och ja, det är skillngt för syna alltså och få in runt i natten att det på så vänster så till stank och vi så heter bara från målet till resten som delar som en go runt så vi har haft öla neck kvar när vi står över här och Örnhallach. Ja. Fryspark till Happen. Ja. Vänster med några meter här inne i Chan. Och Witching Solvene. Roker. Stankov med här är Atli Hackster. Laval. Reker väl och bottnon. Varvajdran. Så då har Björner. Armor Jonsson. Malskytten till Happen. Pinkel. Are. Så kommer Wichigan i mittlen. Och ja, tar är ju hot naturligt om bollen, men Filip för spaltman från sig till Hans Paulan. Pauli över. Han och vänster med men teker Soren först vi. Soren till Hans Paula. Attran Feiler. Björner Stankov. Och så släpper Stankov att stå på bollen och Malmaren kommer ut. Oj, gott mamma spelar. Ja, och Malmaren klarar det. Ja, annars är vi uppe Malmö så för Björner till strax efter vi Aramor Jonsson vänster med. Ja, Elias Sandberg i Wichingen där. Kom öjlarna skjuter ut och klarar det akkurat. Och kanske är det Rosa Stankovic för det att alla för ner han kunde vara ledda benet efter och finns rekord till alla, ja. Men väl så löst som man får vänta eller han väntar väl att han kan komma jukt och skora men här Elias öjla världen och kommer ut och bjärkar alltså akkurat här var i sista löt. Levi. Lytter han fram och i bröststegen och kvar färran här. Tar vi frispark till Wichink. Han hantar richen från Pinkel där, ja. Ja, så är det satt ni håller igen. Så läs syrskan. Och bara stäffas att det är månande bättre här och gör något. Så fällt det är glattare spel och sånt, det är inte perfekt längt fram men
nekve målmål det ja. Ja, det är stora månader till förra halvlek som vi var det också vannsvikner out och det var rätt och slett och linligt. Men 1-1 framvis och nu är Destiny Teach där var rätt öppen. Ja, pura öppen allt ja. Och kanske är så snackar om det mint om förra alla Viking kommer liksom bättre ut och börja bättre och så lojande kommer ha på spelarna mer vi och det är ett annat ställe det som ser ut att vara det som händer. Det är hopparna mer vi nu som sist löt. Levi sände bollen fram där till Pinkel och så kom Fletcher upp. Nog så sent men det var här. Men det står i allt inte vid det kör då står månader linna det är bara också i period någon så tvärt är andra lig ganska bättre och vi skulle ganska vara bättre här till eller därför löt så har den kommit inte mer vi utan samma värld och för alla här which går nu och så kom Fletcher upp. Öliga signer Fletcher någon men han kan skrivas där jag vet inte. Ja han ska vara helt säker. Ja. 22 minuter farner här i sättna halvlek. 1-1 mellan Happy och Wichink. Jakob Rowan så Happy lite bollen in i Brostein kvar förran. Och han blir åter kommer man ut och var öliga när vi. Och så där Wichinkaner som räna att bygga upp. Att vi läser ju det snart var börja mot klockan 3 så här är inte liot än. Vi har nu Leif Fredriksson vi Samma stövan. Vi färra nokka kommer. Ja, utvarsk i eisne, men han løter. Og vi nevnte fyrrelage, da var det Kars med 5 mållegger å skåre, og ekstremt rei omkamp. Barsdal Varton. Roker Jespersen. Det var Dennis Høylyk med standa, og det var fire, og altså en store mållegger man burde skåre på, hvis jeg ikke som er skolelagt i strøm mot ett mot det. Så nu kan vi haft det var. Og så da Filip Djordjevic. Og så gløyer Sølve. Han spaler. Sølve, Hanus. Gunnar Vatnamar til Gerst Hansen. Innfyrre. Malmaren. Oj. Han missrocknar sig här. Ja, för pura skyra inlägg där och ja, så han kunde ganska lätta bara färg ut matspar men han är inte visar ju att anchen är 18 Ja. Ja, Hotna spark till Wichink och till Sölve Vatnamar som tar down. Hannes Jakobsen, atter til Sølva. Vel innfyrre. Oi, det vandrer mye. Ja, har believe det inte farligt här i sin deballstøvn, det må vi se. Ja. Och nu 1-3. Ja, man får se att här har vi offer vid deballstøvn. Farligt det är en kombination där det kan stutta sändning här, men och där har nog tagit någon spagat nu. Super Johansson vid det Gondadaler orsaka till Erling Eströv vid här va. Hej Erling. Och så öjliga nervi. Att det här måste komma och här var mål till Gers. Ja, men ja, så du säger det måste så eller så komma till det har haft så otroligt några vantas över att han har satt bollen där här va och ja, nu får han så in här och jag tycker Gers som över skora målet. Ja.
Ja, det är sånt Archimland vi då finner vi då visst jocken utarten är men jag vet inte om vi är i jocken lite så men vi har ju utart i Iron och Mr. Trine är inte där att lyssna ner. Ja, men Johannes, vi måste se att Vikingur nu skorar i vis när det bollen. Det måste komma där så när vi upp andra matan. Så Ragnar har efter bandsynare, ja. Ja, där har så ölen ekva goda stöver. De flesta kommer att han har hotnasmark över där det bossar annars. Där har haft en öle goda stöver här där spalt upp i högre. Här Gunnar Heltan är bollen det blir Iceberger sig. Men alltid hoppar när Bjärka en trutchafärnar av striken i Örn Hallat så att ja. Att de måste komma. Ja. Vi hade såna Manchester i Jöknen här skulle för ju vara stort för att vita katt och konkurrens här between samband någon och så skifta Vikingarna. som annars är 8 liv i 12 stig Jon tar och NSOI som vann tantesten tar kommer över section Ja, efter en debalt här. Så vi går. Oj, där öliga vantar mig grad där på Vikingarna. Kvar är enaste för få där. Ja, men tror jag Scholtarna så några debalt över så farliga att öliga vantar mig glas. Särskilt Vikingar och själva de har den här isen av synar. Det är klart, men öliga står vant jag för kvar för det debalt stövnar där. Ska nu så jag vet att Andreas Lau Olsen är kommit in. Och det här är ju våre som funkar reisen till Vikingarna har varit hemma trätt och vi har ett stort kvarter efter spel här i Gondadalia och här är alltså 2-1 till Viking mot Hape. Vi har för Lutlar Lutsian Tosa vi Leif Fredriksen som är så det Stankov. Och här jag kan roa. Levi kommer fram vi här. Och så är det efter en trångstöve här i Brostheinon. Trenter. Som inte är på linka så månen. Ja. Ja, utsen för fram som jag tog. Ja, råta över klanna. Ja, jag vet inte, hade vi då varit att ta in men men titta short talk när vi skilta land men ja, vi där är ja. Men ja, jag provar en jobb där nu rycka hem. Till det som vi det stått och kan se att det är att här är 2-1 till Viking mot Hape och här är sättna hålla inte över det är väldigt spännande och
och underhållande. Förra halvleker var neck linare och i alla matar. Han ända i 1-1. Och här i sätten halvleker har det varit neck som man säger neck fair och på vägar. Men Vikingarna har varit lydes inte vanta med det och till där att nu och Peter fotlar långt och fick händerna för skotten någon från Hans Paula Samuelsen. Men alltså här har varit ivalesta målmöjligheter till fler än 1 mål och Vikingarna har varit omräpp 4-5 färger kanske och har bjärn en trudja färger Lockshore. Det vet Jans men det hade Vikingarna har haft månen. Ja, där har månen och i målmöjligheter 100%. Där blir jag inte sätta hålla månaden bättre och det som häver varit så seriöst att det bara stönar som har varit otroligt vanda med Charge och Vikingarna har ju bjärka trudja för striken i Örnhållet och Vikingarna bjärka ena för sig så gott underhåll här i Örnhållet. Spelar kanske inte alltid så osvalja flott men underhåll är där och goda stöv. Och det är Vikingarna som skulle ta ett hotna trä det hesa för bänt från det tajt och happen men annars har det vanta mycket kvarja för nästa. Ja, Porsche för att du så kvarja för och akkurat hes för ligger hotna spark inte så öliga väl detta hotna spark brukar mest to jumma för avgrat i över och så ligger det faktiskt illa emot ötlinjen som Ali otroligt väl och stönar har extremt spänta från målchoppet som sagt trutja för att bjärga striken i kanske innan för en 15 minuter det är det som är självsamt och så en för vad det lägga som så bjärga strick men alltså möjligen tror jag just att vi ska lägga ha det här grammare. Och här är det så tar mycket med till sig Andreas Lava Olsen som är kommit in för en 5-20 minuter så igen i Vikingon och han är ju färna då på och så är det Hans Pauli efter som fick fälla bollen och han skjuter men Malmö har på färran och så är det Roker Jespersen som sänder bollen framåt i vattnet men sänder han illa från sig och till en motläggare så Vikingarna får en åter och det är Atle Gregersen som häver an högre med igen lite ran fram Amina till Filip Djordjevic men så är det en HPR här i mitten och så för bollen ut och så är det inkast och så är det utskiftning och utfört Sander Jensen och HP och Enche men jag hade det Adrian just in sen. Och annars jag vet inte vilken vi Sims Hansen när kommer av att ja, till jag roa och så spelar Lucas med högra kant och nu kommer så en Adrian in. Han lägger sig gott centralt av min men är Meiji en allopsinna av spelare i mål kanske Sander Jensen som är mer än sexare en som lika kanske har very nu ska röna att Shiba spelar i större mål men han lägger sig så in och den centrala midvatten här men vi tog i hoa rockni bara vi att han ska kanske arbeta mer från 6 meter och 6 meter så det går så en offensiv eller så just en jobb till där är mer allkändar 12 minuter efter oss ner till någon och Vikingar och 8-2-1 mot Haben och så är det Johan Trost Haben sänder bollen framåt till Alexander Stankov som är högra vänster och här är så Soren Ankel och han är ju att kan man ta bollen och det blir inkast till Haben och det ska Pinkel täcka och så ska Haben få sin drafalt fram ja så mot där för att få ett inkast där och så gott och jag Björn. Jag haltar ju så gulligt gott och jag också om att här tog en gånger touch mot rätter men nu kommer så ett inkast helt in under och för Färran så här Angen Vikingarna sända han ut av vattnet så är så att det blir inkastla på vänster main. Det är Adrian som har bollen. Och så ska skiftas mera folk. Är att Arimor Olsen som kommer in nu jobben. Nej, att det för han får lite att det är sekunder och ju. Ja, här ja. Ja, här är Jagunnar så här. Ja, akkurat. Och så är det en fairmid spelare och för ut av kant ut av högra kant spela. Ja, så lite har vi en bollen fram med Brostein. Så är en Ankel i luften högster. Hötte för där bollen fram till Salva Vattnamar och så en ränner bollen till Lava. Men det blir tajt och har Malmö som för ut efter bollen. Så är det Adrian Johabe som är ran. Ett gör högre med till Levi. Och Levi till Hera. Adrian och fram efter åter så vattrar så vet jag vad Bruksla 4. Frisparklappen. Allt abstraktion är där förring kan komma först. Ja. Viskar som vi ska lägga kanske ha träckt sig ett lite långt attra vattna och i större mån kanske välja det här från nu. Och är skilja land att målet kommer ju Klaxvik, va? Clever Fredriksen, skilja till hemmalige som är hos skotta. Ja, efter att nu stör
Jona I avslutet chansar perfekt och ska man bara spela mål utan att tycker jag. Ja, så är det. Johan Trost. Here the more. Adrian. Simon. Oj. Ja. Skal det vara bom så kan det accepteras ordentligt. Och skräck hade rökt. Men det har bytt om att jag säger Simon börjar I högra kanten, han följer om att det till I rumma vänstra. Och här är så högra kant. Ja, här är det 8 minuter efter. Det var snart någon och till 2-1 till Viking. Viking har skiftat folk ut för Spalle. Det är Spalle som förut igen. När det som skett målet 1-0. Och ett supermål. Ja, det var flott mål. Ja. Bästa mål I det någon. Och han har varit öliga, ska man säga, skönlig I alla spars. Vi har haft några skott runt reisen, ja. Och den ena, hon säger bara simpelt I skapen och får in stång in. Öliga skott att något sparkar för hållet. Och här snäder han Jakob Lervik som kom in. Ja, och att det är yngre män, att det var kors, liksom den gamla tarven in, lavamannen. Och nu har det bara åkt folk att ska man säga komma in och hjälpa till att få det hemma. Ja. Så. Men det står ju där orange väl där, men vi tar säkert in så där vi då fyllt vi Viking. Så där Viking gratter och till Filip Georgievich släpper in I Brostein och så ända bollen till Lava och så flottar han och man kör upp Bjergar och bollen stackar laser in I Brostein och Viking kan vinna återrunden och så att det blir för skada på den. Ja. Men först Lava point skål går Bjerg här och så får han bollen åter Sölve vänstra på skjuter och det centimeter försvinner här kunde där avgörs det natt. Annars inte så löda vart han att har haft very mycket bollen och kanske inte skapar helt stor mål med över och då viskar som man vill ganska täcka Luis Ratter men nu att det ser ut till att det är långt fram vid linjen så att det inte ger hoppa för nästa ska man köra free plus. Arimor Jonsson sänder bollen framåt till Stankov. Och han ute I vänster sida snära så är det Adrian som får bollen åter till Stankov där är det utanför Brostein men så blåa där så grulla neck för en trunka här som bollen är att det blir mer rugby än fotboll till nu än löten och spelar helt fram och Viking kan hävan men missan så är det Adrian Johape att gör till Stankov och så vill han härliga tacklar men damerna ser heter finna så där mer fast när spelar helt fram och har Björn Rönn och Brother Jack Mr. med Simon Samuelsson sänder den färdig och så ständer Mary här till Pinkal alltid en stor chanser men tar tackande igen. Oj, kanske 8 vi på stå så först när det ner inlägg som vänster så ju upp Pinkal mitt för mål någon väl fröje men bollen tävlar en halva meter för långt för oss så att det fär kom I mitten och sparska väck och vänta stund här. Ja. Så att det blev hotna I stegen. Här var nervi. Hotna spark till Happy och till Roker. Och kommer här högten 4 och tar förra Bayer efter skalle här och kvarten fick han har Björn Rönn åter sända den 4 så den läser botter för skjuter han får den nete och tar var Stankov som jauna I till 2-2 för Hape nu I 5 minuter är det efter och det var ett donterskott och att han där på stöv Viking lägger få inte ordentligt stäv I bollen över höver han detta ner för Stankovic och han plockar till in vid närmast stång och Elias Färjestjörs och den vet att mål här över höver. Alexander Stankov första målet så Hape andra distren han spelar. Viktigt mål för Hape så fälligt. Ja. Nu kan det så vara att Silver är till mål kvar vet. Ofta ska det första mål till och lucka på gång då. Ja, Hape manglar sin drau av sån hinne dash och alla spelarna han är väl veck lunchen nu Daniel Pedersen och nu heller inte hinne Martin Bergwald töker I det. Just det han är ju alla spelare men till det tar man för utomlandsett spelaren och så blöda skatter till
Det är kanske att han var igen vet du. Kanske är det omskiftet till ett annat underlag som gör att det är till. Ja. Det han eller Tyr är inte där första som kommer att få trubbelakar. Det står är spelare här var bara väl ju fungera men det visar sig ju ofta ni att det är förskälligt luska, lipont och allt med limmal gör annars så som plavar men alltså han var öjlig, jag ska säga outgörd i stövnen att bollen till la fyren så plockar han till. Ja, och det var först chansen aldrig ordentligt fick alldeles någon. Ja, men nu är Hotnaspark Lewiching och tackar vi sätta hålla under en så är Hotnaspark en öjlig vantastöva. Ja, det var ju ha. Borsa blir alla schyssta vid Akka City. Ja, det var vantalles. Och klappa dem när Men nu ska det nog bara visa sig. Det tar vart där 8. Det är inte slanker. Så nu är det om att vara effektivare till Hans Jakobsen. Det ser öjligt gott ut, väl inför det. Och Täver skall upp i loft och bollen ner vi ut ur Brosteinen. Men kvar Ferransson. Adrian till Herra. Och så framåt till Simon Samuelsen. Räcker han inte. Han Jacques Lervik, Wichinkon sänder han fram i Brostein och Hape med här kommer Malmö ut och Ferran. 30 minuter efter av Hesson Distenon. 2-2 och i Gondadalen mellan Hape och Wichink. Roker och Johan Trost Davidsen. Johan sänder bollen högt fram mot Brostein och Wichinkon. Atle Gregersen högt under bollen. Och bollen ändar och Hape foton och till Roker som häver han starten kan miska så halven av Wichinkon spelar stått till Stankov. Wichinkon kommer till spela bollen av Mina. Här Barstal vinner sig fram om Lava. Och så då Armor Jansson ut i syna till Simon Samuelsen. Och Kvarje Simon spelar bollen ytla fra sig. Wichinkon för stäv in och till Sölve Vattnamar. Feromina vinner nu och prickar bollen framåt till Lava. Han är inte rängstatter, men han har sin ut i borg efter bollen och så är det med och Ronne så väl fyra här. Barstal stänger högt under bollen och bollen för ut ur Brostein. Lava för han åter snära så då. Här gör då Brostein åter in i Brostein vid bollen. Och Björn har trubbelagar vi får fälten bollen. Här var finns ju fast från nu. Sända bollen av min åter Pinkel, men Wichinkon är först och Gerst Hansen och Gerst till Hans Jörgen. Hans Jörgen vid bollen in i Mykringen. Slått till Hans Jakobsen. Han ser så bollen efter gör ut i vänstra bor och här är det snär han Jakob Lervik ser det fer av bollen och ränner från in i Brostein Ferran in i Brostein här till Levi och Happe och så kommer Sölve och så stackar bollen i en tackling och där backlinjen och det var en målspark till Happe. Ja, nu kom Ferran på i Parstar Reina att söka Sigursmalen och en halvtid korsning till ganska Myra Wichinganer som är det inte vann av en 1,5 minuter av vanliga lagt och efter här i Gondadelle och jag får in en sedna halvlek men en vanlig och fyra halvlek. 2-2. Och Hannes Jakobsen ska ta inkast till Wichinkon. Och han tar det stått till Hans Jakob Lervik. Och han och här i mor i hotnatökon så kommer Alexander Stankov för att stäva bollen sammanspel med Pinkel. Och Pinkel häver bollen här ut i syne, Reiner affära Schalver och affär frispark. Där är ju Harlier Vian sida där. Och frispark till Happe. Och här är så en chans att Illa tar mot söken den här chansen så vi tog in för en gång undan ut 1 minut efter. Så nu är det sända ganska folk fram. Och vita om en vanta stöva kan stantast 4 mål och Wichinkon. Roker ska ta frisparken. När mål någon. Wichinkon kan få bollen ut ur Brostein. Sölve ständer efter vid någon. Sölve spelar så bollen fra sig till Lava. Lava vill så oräkva över det center. Och han björnar om att vinna bollen av någon. Och för att ända det så vi en inkast till Wichink och det har varit så tidigt och så är där och jag upp i åter och åter backlinje och in för det. Men här är Anche vi och bollen för uttagna med här. Lorska där kanske center. Nu skulle vi titta efter kvart lagt vidare 30 sekunder tälja 9 till 5 minuter nu. 20 sekunder efter och vi söjelinjerna gör det klart vi skälter någon att visa kvart där lägga 4 minuter vidare lagt det 30. Tojen är färdig men 4 minuter vidare lagt det 30. 2-2 här i Gondadelle mellan Hape och Wichink. Søren Ankel till Hannes Jakobsen till Wichink som har bollen och Eknar i halve. Hannes Jakobsen en diagonal sändning iverom. Här är Sölve Vattnamar starter tar bollen ner. Hygger sig om, hever framvis bollen, spelar han så fra sig högre med till Filip Djordjevic. Han har helt ut i sylinjerna, hever hova sätta Ferra. Först hämtar vägen så handlar vägen. Men här är Armor Jansson lägger sig ner och tacklar bollen ut och till inkast till Wichink. Wichink har inkast. Och tar färre att läta Gerst Hansen vara om det här inkastet så lär sånt där
Här var det är verkar stansa som tycker till flest inkostning här med och nu kommer ett och tre längt in och i HP Brostein och så är det Søren Angel han slätter han att vi hade någon. Ja, kvui inte vi ska lägga här han får korta vi är och ingen är inne mitt fram för tight där. Det var ju just det som det gick ut på så. Akkurat att det var. Det är att understå att det är kanske de manna så vi också fått sig här men tar vinna bollen åter. Det är liksom center mer tänkt och i Weekend och HP tar klara bättre att häva bollen och spela vi någon här och hinar i halvorna och tar arbetar sig in att Brostein HP och så skjuter där mot mål någon och har få så bollen nej där får i rush bollen ut ur Brostein och inte fist syfte går ser heller inte det vi så kallat öron bollen någon knöpet av video HP så detta bara 1 och 2 men och sådan 3 och så är det så drar Lawton och Pjoj och domaren han tog mig bruksla för kvarn som helst och lätt spela gänka. Och så är det Johan Trost och HP och så Viking kan åter få att bollen in att Barstad vart omständer här. För bollen ut ur Brostein. Viking kan vinna åter. Har Björn vinner så är det för. Får han fram mot Mine. Och så är bollen och så är det Viking kan komma mitten till Hans Jakob Lervik och har vunnit igen. Spelarna så från till Hans Jörgen Juros. Hans Jörgen till Atla Gregersen. Atli startar Meskais och Eknar i halva. Lite bollen fram mot Brostein och HP. Och här kommer bollen till Gunnar Wattmar han förräder Brostein. Målvakt Jakob Fellage och så skorar Vikingur! Vikingur stjäler sig in i eventöjen här och till Hannes Jakobsen. Och vi kalta högra bein nu men detta kommer att han har vi ska trust här så sista lötna där har vi öjliga arbetsammer flott såren framför lite större tenta och flytta bollarna fram ska vi köra långt sändning gång och så kommer det hipsaps och Sindre Rodda Rui har bevägen här och returen för Hannes Jakobsen till sitt Uisa kalta högra bein men inte kalta än så att han hittar alla gott och byggt och säkert Largo vi isne. Nej men alltså det alltså Vikingur läcker mera 4. Vikingur läcker mera 4 i en HP och det var det lönter 4. Ja, men jag också är om som man säger tan hoppborna visst så sista löten här. Där flyttar folk fram och där lägger ett öjligt trust och det är ett trustmål så att de också räknar. Det är inte väl Jögnesbolt mål överhöver. Det är ett trustmål och ta få det så för. Kan du? Ja, nu sitter jag. Kan du? Ja, jag vet inte. I Mali 20 cent? Nej. Mali är 20 cent så där. Hatta var oj. Vad kommer det härifrån? Alltså var Mali go till ju allt. Alltså jo, alltså det var mycket fatan och här om som man säger som vill jubla säga här jubla i allt. Ja. Hatta var Kör kallt dem till mal. Ja, alltså nu nej, vad ska vi vi man har videoupptag. Ja, hatta var ja. Hatta var hatta skilt jag inte. Nej. Titta så i kursen så är det här för att det kanske det kan vara att det är rätt ut men alltså här så hade utla bara väl läge därför in när det knallhärst och så kommer han och så lyckas med sin attan för han kan inte skjuta över längst att över och han plockar bollen in så kvart Anne över ja god vitt. Okej, Mali är inte vi känt och jag har inte begrepp om kvart om det var rengstöva eller kvart det var till halt ja jag vet inte. Nej, det var gott. Det här var så bara ut att det kommer mål som kanske var uppe på att det var centra och allt. Ja, akkurat. Jag vet inte. Det är rum till är en som man spelar helt fram själva Wattmar sätter bollen framåt och så där Barstad vart de hade ju bollen i fram i sin Brostein och HP och i haltet där var hotna spark till Viking. Det var 4 minuter för lagt av 3-5 farner så heter vi det alla första. Här är 2-2. Alltså målet till 3-2 cha Viking är koltant. Och sann synlig boys ver det alla första. Helst ver det alla första som händer här vi är någon hotna spark till Viking och det är Vikinger som är vanta mer i Avisen Paulin och här dessa lötna här. Och tog det inte helt av tillvilt att det här söker att han sista chansen att hämta få där inte går ser. Det är så att han får en 4 åter och det rörs inte 4 som är men han får ut av backlinjen och ja, i halva på man sparkar allt igen. Gultkort till Filip Georgievich men tar ju sjön de Örskimlar om att här helt sig att ha finns sigursmål som så inte visste sig vara ett sigursmål korten. Ja, hatta verdan ska man säga stor osvära i spårningen för att Örskje var till det tror jag det är alltid att ödler i Gondadale helt att hatta var okej men som sagt alltså ta vi rockar som vi inte har se och ja det är det så finns det annars man ska veta det men ja öliga ontalet ja det gick öliga runt och är en näkrar reagerar ju på så ställa Lars att här utanför 16 meter och
Alltså under linjen alltså är så inte några nu vet jag nu blir man alltså uppgredat och det blir en öjlig klimax på en öjlig underhållande och gående sätten halvlag som man registrerar om registrerar inte last för Evelyn Linjevär och pratar vi han om något som helst ett för Evelyn till fjärde domaren och spela kvärt är it's att det blir allt väck det är som att det är värd dramatik som vill det några och man väl lyckas som här det var lötan det var den stora lötan och vi ska lägga en tarje jo fira det hela och tar begynna att så vi organiserar nu ska vi hålla bara tatta sista minuten eller vad det är som efter det och så knappt blir så man ut av att natten så är stående en helt annan. Ja, alltså det är ända 2-2 och det var 1-1 i Hallandsnon och det var Hans Paulus Samuelsen som lägger Viking 8-1-0 och så igen ett nice HP att Jauna stått för i halvlek och det var Armor Jonsson som gjorde det målet. Och så i sätten halvlek så var det åter Vikinger som lägger sig och 8-2-1 och ja, nu får det ivast. Alltså han det var hans ja. Ja, han skorade 3. Han skorade 3. Jag körde han var 2, nu har jag glömt det. Ja, just det. Jag kommer till. Ställde fast jag. Jag skrev upp det av ändligare grund till det. Men i alla fall så var det Alexander Stankov som Jauna är för HP 2-2. En brodde som Gerst jag vill. Det var Gerst Hansson, ja. Arbete sent i Arva med arbete. Ja. Bättre sent än omgång. Ja, precis. Ja. Ja. Nå men Vad säger utvarpen? Ja. Så vill jag ända klax. Ja. Ja, vi får här av strömmen att tacka för Jockon här i Gondadalen 2-2 i Gondadalen mellan HP och Viking.